Alltså vad jag tycker den är annorlunda, men det är nog inte meningen att jag ska fatta den helt, för jag är ju också äldre. När jag var 15, de som var så här 30 år, de var fan rap, det är så här, de pratar, exakt, de sjunger inte. Så det är inte meningen att jag ska fatta det. Exakt. Och sen så om 40 år, då ingen som kommer, de kommer inte fatta det. Alltså det är ju så, det har alltid varit för alla tider. Hej på er och välkomna tillbaka till Dialogiskt, en logisk dialog för de logiska. Glöm inte att prenumerera, likea och hela det löpet på våran kanal. Tjena på er mina herrar. Tjenare. Ikväll har vi liksom en ganska gedigen gästskara, höll jag på att säga. Men det är i alla fall två eminenta musiker, skapare och två personer som har gjort ganska stort intryck i svensk hiphop. Viktor Ax, proddare, artist, Aki, yes, från Labyrint. Välkomna. Tack. Hur är läget? Har ni tagit vatten? Ja. Hur är det med er? Hur har den här våren tagit hand om er? Alltså det har varit skitbra tycker jag. Det har börjat bra med det mesta i alla fall. Okej. Och Aki? Jag vet inte, det har varit speciellt. Det är första gången på, jag vet inte hur många år, som man inte är ute och spelar. Mm. Och ja, det är en ny känsla. På grund av omständigheterna, ja, så har det varit. Ja. Och man liksom aktar sig för människor och försöker inte vara i stora folksamlingar och sådär. Precis. Ja. Men vi ska inte fastna för mycket i nutid, utan vi ska liksom gå tillbaka lite grann i tiden. Anledningen till att hämtat hit är ju för att belysa och uppmärksamma Uppsala. Ni är båda från Uppsala, två Uppsala söner. Belysa Uppsalas roll i svensk, kan man säga, svensk hiphop, svensk musik och sådär. Och båda ni två är sedda som legendarer redan. Vad säger du om det, Aki? Att bli kallad legendar? Det går ju så snabbt musiken idag. Det är ett stort ord, jag vet inte. Det är ett stort ord. Man kan vänta tills man dör i alla fall. Ja, men då är man legend. Jaha, okej. Okay. Legendar är levande legend. Ja. Nej, jag vet inte. Det skulle vara konstigt att kalla sig själv legend. Men ja, man har hållit på länge. Både jag och Victor har hållit på länge. Så vi är i alla fall gamla rävar i det här. Mm. Och på tal om gamla rävar. Om man kan kalla sig för en gammal räv så finns det ju påtagligt nya, snabba, unga vargar. och det händer ju mycket i musikindustrin idag. Spotify liksom släpper och YouTube, och det är independent artister, och det känns som liksom, alltså det är väldigt lätt att få tag på musik och det är lätt att släppa musik. Mm. Hur ser vi på den utvecklingen? Alltså det är en helt annat klimat än förut. Mm. För det känns som förut liksom var en helt annan grind för att ens kunna chansen att ge ut musik. Du var antingen tvungen att bli signad eller starta eget skivbolag eller bränna egna skivor och liksom sälja själv. Liksom idag är det knappt tryck som är klar. Mm. Och det känns också typ som om det liksom tog många år innan man ens fick chansen att typ, alltså ens vilja ha den där viljan liksom att börja iväg, för man visste hur svårt det kunde bli liksom att få ut det. Så att, men nu känns det som det, eftersom det är så lätt att få ut, då kanske inte artisterna har samma musikaliska erfarenhet. Jag vet inte, vissa är skitduktiga. Det är liksom väldigt mycket mer blandat än det var förut. Mm. Det är min upplevelse i alla fall. Mm. Jag tror också att det, vad heter det, eftersom det är så lätt att släppa musik, så du har väl både för- och nackdelar. Det är att många folk man aldrig skulle hört annars kommer släppa musik nu. Mm. Vilket betyder att många man aldrig skulle hört annars kommer släppa musik nu. Vilket betyder att det är många som kommer vara keff. Mm. Men det är så här, däremot är det många som är säkert skitbra som vi inte hade liksom, vi hade aldrig haft en chans att hört dem annars. Så att det, men jag håller med vad han säger. Det är lite lättare idag, så på grund av det försvinner lite av arbetet kanske. Alltså man, eller jag vet inte fan. Det kanske inte är så lätt idag. Men det känns så nu. Om man tänker på hur jag började, då var man ju på scen många år innan man ens var inne i en studio. Mm. Och man började lite från ett annat håll. Mm. Nu känns det som att folk kan ha varit och spelat in och varit säkert streama miljoner, men de har knappt stått på en scen, du vet. Och sen när de är uppe på scen, det har vi ju märkt. Ja, då tittar de ner i marken och vet inte riktigt hur de ska liksom bete sig. Och det kan jag tycka är lite synd med dagens utveckling. Sen annars
tycker det är skitfett att alla ungdomarna har sin grej och att de har sin våg, förstår du? För jag och Viktor, vi är båda lite äldre, så det är klart att man inte riktigt så här. Eller Viktor pratar ju hälften av dem, så han är fortfarande inne i det. Ja, precis. Men det är klart att man inte riktigt, som jag i alla fall, jag är inte lika inne i den här vågen som jag var inne i den som var när jag var tonåring. Mm. För jag var tonåring då. Och ja, det är den jag fastnar för. Liksom. Precis, precis. Men med det sagt, jag älskar dagens hiphop, jag älskar utveckling, jag älskar att folk i förorten gör pengar. Mm. Jag älskar den här independent-rörelsen, att man inte behöver något stort bolag. Mm. Så på det sättet, så om man ska tala positivt om, så tycker det är skitfett. 100%, och jag håller med dig, för det är inte det vi någonstans är ute efter i det här samtalet som vi har just nu om just det här ämnet. Att vi ska utmåla vad som är bra och dåligt, utan mer belysa konsten. Konsten kan ju bli lidande. Alltså, det är det du säger, uppfattar jag. Ja. Att konsten kan ju bli lidande. Samtidigt så kan det öppna upp dörren för andra som inte har kunnat få utöva sin konst. Så att det är både bra och dåligt. Jättebra summering där, Kim. Det tycker jag verkligen. Men om vi går in lite grann på dig då, Viktor. För våra tittare skull och de som lyssnar också. Berätta lite om dig själv. Viktor Ax. Det tror jag att många liksom känner igen, men det är få som vet. Jag vet inte liksom vad man ska säga. Alltså det... Hur kom musiken in i ditt liv? Minst det blev första. Så. Alltså, jag har inte haft det. Jag har inte... Alltså när jag var tonåring liksom, jag inte varit bra på någonting speciellt. Jag hade inte så mycket vänner heller liksom, när jag växte upp sådär. Men när jag hittade musiken och du liksom var bekväm med, och jag fick bekräftelse. Och när jag fick bekräftelse plus att jag tyckte det var skitroligt att bara fortsätta liksom, med det, på gott och ont. Liksom. Men just då var det bra liksom. Det var det jag var bra på, det var det jag hade, det var det som jag tyckte var roligt också. Så jag gick all in i det ganska snabbt. Jag tror det var i slut på högstadiet bestämde mig, okej, om jag ska jobba med något, då måste det vara det här. Mm. Och var meningen att du skulle börja prodda, eller var det meningen att du har rappat? Jag testat när jag var yngre, men det är preskriberat. Det är ingenting att... Du som är, jag gjorde också ett tappert försök till att sjunga. Jag gjorde också ett tappert försök. Ja, men det har väl alla gjort, men jag har inte rappat i så fall. Nej, okej. Okay. Och liksom, ja, och hur kom du i kontakt med de personerna som du började skapa musik? Berätta om ditt första verk. The Lab. Det officiella, The Lab. Ja. Det officiella. Nej, men det var väl, alltså, när jag började på den, det var jättetidigt. Det var ju liksom 4 år innan det släpptes. Och då kommer jag ihåg, då var det kanske inte den bästa perioden i svensk hiphop. Och jag har hittat så många att jobba med, helt enkelt. Och jag visste inte riktigt vilken ände jag skulle börja med. Jag testade att göra en egen grej bara. Så började jag mejla ut till amerikanska rappare. Men när jag började på den, då var det engelska som var hetast i Sverige. Det var mycket Adam Tensta, Lazy, den perioden liksom. Mm. Och då försökte jag bara göra en egen grej av det. Liksom. För The Lab, det är ju liksom Sean Price, D12, Eminems gamla band. Ja. Liksom, det är ju värsta namnen på hela det albumet. Hur känns det? Alltså, det tog lång tid. Ja. Och så mejlade jag. Du var inte liksom DM på Insta? Jag var värsta musiknamn, jag bara gick in och jag gjorde inget annat. Det var inte så att jag kände de här heller, utan det var ju mer, det skedde mycket över internet sådär. Och hur skapade ni inspelningen? Var det att ni skickade? Jag skickade de tillbaka sessions, Pro Tools sessions, filer. Mm. Så var det också det här, tror jag, att typ om de ser att några är på, då är det fler som kan, så då är det större chans att få med fler. Så tror jag också att typ, jag tror mer och mer på det här, att typ, om man har stor passion för någonting och man verkligen inte vill för resultat, utan man verkligen älskar någonting, man vill så gärna liksom, det öppnas dörrar på något sätt. Alltså, jag tror inte så spelar så stor roll. Men hade du någon person som liksom kunde, någon talesman för dig? För att jag menar, de måste ju få... Alltså, bolaget startade jag på ett behandlingshem. Jag var på ett skitdåligt behandlingshem. Och det fanns ingen behandlingshem, så gick jag dit och sa, ni kan väl hjälpa mig att man öppnar en enskild firma i alla fall, så jag kan starta ett skivbolag. Alltså det var så här, det var en slump hela grejen. Det var bara... just det projektet var så här. Men jag tror det finns en mening med allt liksom. Och just den, det var ju bara engelska. Det var inte... det var faktiskt... jag kan inte säga typ att det var någon annan som släppte det där. Nej. Ja, det var ju faktiskt bara på engelska. Och sen så följde ju din trilogi som du har. De som aldrig ser, de som aldrig hör och de som aldrig snackar. Och till skillnad från det första släppet som känns som lite mer... Här är jag, Viktor Ax. Så var det där liksom som en fundamental
kartläggning av din musik. Ja, som det EP:en skulle jag säga typ, visst det står Viktor Rax, men det är mer en blandningsskiva med artister som jag har producerat. Mm. I så fall skulle jag vilja påstå. För det är någonting mer vi har gjort tillsammans, alla vi som är med på skivorna. Eller EP:en eller vad man kallar det. Okej. Okay. Så. Och så ditt senaste album då. Ja. Epilepsi som är väldigt självutlämnande i liksom kölvatten av förlusten av din far. Mm. Hur känns det då? Jo, alltså det också blev så. Alltså, typ, som producent så gör man inte så mycket personligt. Nej. Men jag tänker om jag ändå skulle göra ett album själv. Och jag planerade ganska tidigt. Okej, jag ska inte göra några fler album med mitt namn på det här sättet efter det här. Nej. Då kan jag lika gärna göra det personligt. Mm. Jag känner också att den är väldigt personlig. Du blir lite drabbad nu. Ja, men alltså den jag tycker med all musik är väl personlig på något sätt och vis. Det finns nog ingen som gör någon musik som de känner inte är dem. Liksom. Mm. Mm. Tack. Och Akilo, om vi liksom gör en, på tal om kartläggning. Tack Viktor. På tal om kartläggning så här, labyrint, berätta. Pam, 2000. Det var en grupp som fanns förut, Rest in Peace. Rest in Peace. Det var inte länge sedan. Nej, men det... Förutom Labyrinth har jag rappat ett tag. Och sen gjorde vi vår grej med Labyrinth i typ 10-15 år. Mm. Och det tog slut förra året. Är det en sorg? Va? Är det en sorg? Det är en blandning av sorg och lättnad liksom. Det är lite både och. Mm. Det är... Om man känner att inte man får så mycket gjort liksom just... Liksom, med just den formationen eller vad man ska säga, då är det bättre att vi alla bara utvecklas lite åt olika håll och får se vad som händer senare. Mm. Så det är klart att det är som sagt, det är som nu när man inte kan turnera. Jag skulle ändå turnera med mina egna grejer, men man saknar ju labyrintturnéerna, det var ju kul liksom. Det var kul. Ja. Och Labyrint, det blev mycket så här, skriverier om Labyrint, det blev mycket liksom saker som hände, men inte bara, men Labyrint är ju hiphop, fast också reggae. Mm. Hur skulle du, liksom, vad skulle du lägga för, den här frågan har du säkert fått 1000 gånger va? Ja, men det är väl så. Eller jag vet inte, det är reggae och hiphop är kusiner till att börja med. Ja. De är väldigt nära liksom, utan reggae hade det inte funnits någon hiphop liksom. Och så att det hänger ihop redan där. Och sen att vi är från Uppsala, Uppsala är en reggae-stad. Mm. Och jag är från Gottsunda, och Gottsunda, där har vi verkligen haft våra reggae-legender. Liksom, mm. Rest in peace Donny Dredd till att börja med. Ja. Han var en av dem som verkligen var en sångare från Gottsunda som inspirerade alla. Och så förutom det, reggae har alltid varit stort liksom. Mm. Alla från Gottsunda har haft dreads någon gång i sitt liv. Sådär. Har du haft dreads? Nej, jag vet inte. Han är inte från Gottsunda. Jag är inte från Gottsunda. Okej. Så ja, men det är viktigt. Det är viktigt. Var är du från Årsta eller? Ekeby, Eriksberg. Okej. Okay. Nära, det är grannen. Det är grannen, ja. Han ligger bredvid. Okej. Okay. Typ. Men när Labyrint tillkom så var det också i samma läge som Kartellen. Mm. Så att ni två blev ju, alltså vi pratade lite grann innan här om den händelsen i svensk hiphop, för någonting hände. Ja, eller? Alltså ja, det banade ju upp hela vägen för allt det här som kom efter. Mm. Alltså jag kommer ihåg innan, det var ju bara så här lite snobbig rap, alltså typ så ytlig mainstream rap. Men den här betongrappen, den kom med vår betong och samtidigt Kartellen och så här. Alltså det banade upp, det liksom var som att dra ut i proppen som bara vonstrum och allt annat ut liksom. Och det var, när den här musiken var accepterad, när det gick, då såg ju många andra det och kunde hoppa på tåget också tror jag. Och vilka andra var det som hoppade på det? Ja, bara kolla alla som kom efter som gick bra för att köra den här stilen liksom. Det var många som redan gjorde det, men det finns vissa tror jag som också började köra den här stilen. Bara för att nu fanns det någonting. Vilken var det innan liksom som vi kan kalla för gangster rap, svensk gangster rap? Alltså, jag vet inte om man kan kalla Labyrinth gangster rap. Det kan man däremot om Kartellen, men för de var gangster som fan. Betong. Men vi var inte riktigt gangster på det sättet. Nej, inte gangster, men förlåt, att, det kanske är fel benämning, betong. Ja, jag tror att vi gjorde bara hiphop som var liksom rotad i arbetarklassområden som är liksom äkta hiphop som det ska vara. Mm. Det kändes ett tag som att alla vi som rappade redan förut liksom när det inte var stort. Mm. Många av oss var väldigt frustrerade över att det kändes som att den har kidnappats av liksom den vita medelklassen och har tagit över svensk hiphop på något sätt. Sen behöver vi inte bara nämna vilka grupper det är, och för jag vill inte spotta på folk, du vet. Men de gjorde sin grej och det var inte riktigt vad vi gillade. Nej. Så jag tror att hela reaktionen av vår musik och Kartellen och allt det var lite motreaktion på det som
som redan fanns. Och då pratade jag inte om att vi fick lust att göra musiken. Vi gjorde redan musiken. Det är bara att folk tog åt sig av den för att de var trötta på det andra. Mm. För att jag minns en tid i förorten, du var ingen som tyckte hiphop var häftigt. De ville lyssna på house och det var Buffalo och det var, förstår du vad jag menar? Det var inte, min dröm då redan var att hiphop ska bli stort liksom i våra egna trakter. Mm. För att det kändes som att den var hijackad av fel folk helt enkelt. Mm. Och det vi gjorde var egentligen att vi tog tillbaka den till där den här hemma. Mm. Och det var inte bara Labyrinth och Kartellen, även om vi var kanske långt fram och pushade. Det var andra också. Det var Victor och det var liksom hur många som helst som var i bakgrunden som jobbade med hiphop. Liksom, som höll på med det här, som höll på med det länge och som väntade på att något skulle hända. Mm. Så vi hade bara tajmingen och kom med rätt liksom, låt. Musik är ofta tajming och man kommer med rätt låt rätt tid. Sen kom MySpace var nytt då, så det var ett sätt att få ut sin musik utan något skivbolag eller någonting. Mm. Så det var så det började, det blev en MySpace-hype. Och sen, sen lärde vi känna Kartellen. Och genom Kartellen lärde jag känna Masse. Så utan Kartellen hade inte jag känt Masse. Och så det startade hela Redline-samarbetet. Mm. Det måste jag också säga, så det är sagt. För att det var de som tog med mig. Jag hade drömt, jag bodde i Alby ett tag då. Jag hade drömt om att göra låta med Masse, men inte riktigt liksom fått komma in dit riktigt. Mm. Så Kartellen visste vem jag var och sådär, och de ville ha med mig på en låt som var producerad av Masse. Mm. Så på det sättet gjorde jag en sån här genväg. In, jag tror att Sebastian Stax, han pratar om det i sitt avsnitt, liksom den grejen. Eller den hela den grejen, jag kommer ihåg att jag fick ett samtal till mitt hemnummer så här, i Alby. Precis. Så var det så här, kinesen, jag visste inte vem det var. Han bara, tjena, jag sitter i Livstid och lalalala. Jag bara, what the fuck? Han bara, så jag säger, och Jakob var hemma hos mig. Jag bara, Jakob, bro, det är någon tjona, han sitter i Livstid. Jag vet inte, jag vet inte. Så jag bara har telefonen, så jag gjorde min research efter jag fick veta från folk vem det var. Så. Mm. Men just när jag fick det där samtalet, jag fattade ingenting. Men det var precis när allt började hända. Det var när Vår Betong började få hype och sådär. Så under den här tiden, Victor, förlåt. Nej, sen hade han fått tag på mitt nummer på något sätt och de gillade Jakobs röst och då gjorde vi den här programrebellen. Precis. Och då kan man säga att deras liksom gangster-rap-våg verkligen kickade igång. Den kickade igång. Och det är exakt det som Staxet säger också. Och kinesen också för all det som när vi har pratat om den här utvecklingen. Ja. Under den här tiden, vad hände med dig då? Det var då jag höll på med The Lab, tror jag. Okej, okay, ja. Fram med MySpace. Ja, det var MySpace. Jag kommer ihåg när du gjorde den. Alla var fett imponerade. Alltså. Vilka du hade fått med. Ja, det var häftigt. Fett. Ja, jag vet inte, jag har bara sett dataskärmen. Mm. och hade du fått din egen studio eller var du fortfarande i ett pojkrum? Eller? Ja, ett rum, inte pojkrum, det var i lägenhet. Alltså, mitt rum i lägenhet. En manrum. Du var ju där ju. Ja, just det, den där Eriksberg. Ja, shit. Hans lägenheten. Det finns historier om den lägenheten. Ja, det finns historier, ja. Vi kan inte prata om det. Vi körde ju pojkrum. Men Uppsala. Tillbaks till Uppsala då. Ja. Du har varit i Alby och det är Uppsala, men återkommer hem till Uppsala hela tiden, för du är hemma. Ja, min mamma bor där och Uppsala, jag flyttade därifrån när jag var typ 19. Mm. Så att jag bott i Alby nu i 20. Jag har bott mer i Alby än Uppsala egentligen, men det spelar ingen roll. Mina första 19 år var Kotsunda. Musiken, alltså Uppsala, det är mycket studenter och det är mycket reggae-musik. Mm. Det är vad jag har liksom för förankring till Uppsala. Och hiphop också. Sen har jag andra förankringar, men ska vi inte snacka om. Reggae har alltid varit jättestort där, så vi har. En grej som jag tror har påverkat mycket, i alla fall back in the day, det var att Jared är därifrån. Han som gör Uppsala Reggae Festival. Precis. Och han innan Reggae Festivalen, då tog han ju dit artister också liksom, på klubb. Mm. Så att vi hade chansen att se alla reggae-legender i Uppsala tidigt. Alltså, man kommer ihåg Aikula var där, du vet, det var så här, alltså, och han hämtade hiphop också ett tag. Så De La Soul kom, Common kom, alla de här kom till lilla Uppsala. Mm. Så vi är fett bortskämda med så här live-uppträdanden, verkligen. Det var till sist var det så här, men bryr vilken Marley? Nej, han är inte så intressant. Men så kändes det som med reggae-festivalen. 2001 liksom gick den första av stapeln. Och efter det har det ju bara rullat på år ut och år in. Och alla har varit där. Och där har jag uppträtt, typ från att jag har öppnat har jag varit där. I en eller annan konstellation har jag varit där varje år uppträtt. Liksom. Så här, alltså back in the day i alla fall. Så Uppsala reggae-festivalen har en stor påverkan på mig, på min liksom, och hela Labyrinths viljan att uppträda. Som jag sa innan, det var mer en vilja att uppträda live än att spela in. Liksom. Så våran grej var att vi vill sätta ihop alla oss med talang och vi ska uppträda på reggae-festivalen. Mm. Det har gått sedan dagen. Liksom. Det var de två mål man hade. Ja, Victor, har du reggae-festivalen? Har du varit i något samarbete? Jag har spelat. Jag har polare som uppträtt där. Okay, ja. Jag har inte gjort något själv direkt. Så du har mest varit
hemma och skapat det som kommer ut eller? Ja, lite grann. Men jag kommer ihåg i alla fall en reggaefestival där. Jag kommer ihåg, men det är som ett minne som jag har därifrån som är så fett egentligen. Det är liksom, det var precis innan, antingen hade ni bildat där labyrint eller så var det precis innan. För Jacko uppträdde, du uppträdde. Och sen så Daniel uppträdde på någon scen. Och sen så typ Sebbe var där. Och det jag tänker på det är att alla där etablerade sig sen. Ja. Att alla där hade mål. Kapten Röd också. Ja, han var där också. Ja, där också. Liksom att det gick bra för alla. Och det betyder liksom typ att det budskap som ungdomarna idag måste få. Det är att om man verkligen vill, då går det. Det spelar ingen roll vet, vad det finns för förutsättningar. Det går om man verkligen. Om man är hungrig så. Ja, och beredd att jobba för det. Då går det. På tal om förutsättningar då. Hur ser det ut i Uppsala under den här tiden? 2000? Ska vi gå Uppsala är en väldigt knarkig och problematisk stad. Alltså, det är mycket, stad. Det, vad står det för? Eller knarkig, jag vet inte vad jag ska säga. Men Uppsala, jag kände varför jag typ flyttade från Uppsala. När jag kände en anledning. Det är att jag kände att det är lite som Malmö. Konfliktet har aldrig slut. Det hamnar i tjafs med någon. Det är alltid någon som är släkt med någon. Som sen blir det typ bara fortsätter och eskalerar. Och jag känner som att situationer i Uppsala har snabbt. De eskalerar snabbt alltså. Känns det som. Så litet men så stort. Ja, och mycket droger. Det kommer jag ihåg när jag var liten i Gottsunda. Att folk kom från hela Sverige och köpte droger i Gottsunda. Det är så jag började lära känna folk från Stockholm. Mm. När de kom och köpte droger i Gottsunda. Liksom. Speciellt piller och opiater och sånt. Mm. Så det har alltid varit en... Vi har alltid haft en... Det har jag märkt också när jag flyttat till Alby. Skillnaden mellan Alby och Gottsunda. Eller i alla fall under min uppväxt. Nu säger folk som är i Gottsunda. Vad säger du? Kallar du för pundish istället? Det är inte så jag menar. Men uppväxten vi hade som barn. Då var det pundish. Alltså. Riktigt, riktigt pundish. Nu är det kanske lite mer gangster. Sådär, men vi såg upp till pundarna på något sätt i Uppsala. Det är sjukt. Sådär. Vi pratade om det här om dagen med en kompis. Vi hade liksom... Kanske ungarna idag har förebilden och ser grabbarna med värsta bilarna. Och värsta. Vi såg upp till de här som knarkade värst och som var vildast. Liksom. Mm. Jag tror att man växte upp så mycket i Uppsala. Det är alltid de som gjorde ett namn för sig. De här som var liksom, som har huggt 15 pers och som kan ta mest droger. Och som, du vet, så, här. Så vi växte upp i en tid tror jag. I alla fall jag vet inte, jag är kanske lite äldre än dig. Men där 90-talet var kaos i Uppsala. Okay, alltså. Det var överdos på överdos. Och, ja, det var väldigt mycket där. Mycket folk dog alltså. Mycket mord också och brödraskapet och... Mycket drama. Mycket drama. Och Victor, för din del då? Jag menar, du har jobbat mycket med artister och också kommit i kontakt med personer som, ja, kan jag bara anta, liksom som har blivit påverkade av situationen i the community. Ja, alltså, jag vet inte. Alltså, jag har ju mest varit i studion liksom. Du har bara varit i studion? Ja. Ja. Ja, men det är skitbra svar. Ni är skyddat. Men liksom, när du har varit i studion har du liksom inte... Jag tänker på så här, polisen. Det är klart att det har varit huvudvärk där. Och det har också varit polisen är också speciella i Uppsala. Ja. Ska vi prata lite om dem då? Benke, hur är Aina där då? Ja, ingen vill prata om polisen. Nej, de är jobbiga alltså. De, är, de har alltid varit den här nolltoleransgrejen. Jag jämför ju alltid med Alby för att jag flyttade till Alby. Och folk tyckte Aina var jobbiga där. Jag kände så här, va, det här är inte jobbiga. Fast det är värre i Uppsala. Alltså de är jobbiga. Det känns så här. Folk vet om du passerar Uppsala, var beredd på att bli stoppad och förnedrad av polisen. Mm. Det kanske de säger själva med stolthet, jag vet inte. Men det är lite så. De har, alltså innan jag ens hade rökt min första joint så hade de strippat mig i centrum framför folk. Och du vet så här, betett sig dåligt och kört ut kompisar i skogen och slagit dem. Och du vet, hela det här, de är fett jobbiga där. Skitjobbiga. Och musiken då? Hur har det påverkat kriminaliteten i Uppsala? Och tvärtom? Förstår ni min fråga? Jag tror inte den har påverkat på... Alltså, jag tror inte att någon kriminalitet... Jag tror den har hjälpt. Alltså, det är, alltså folk har ju alltid det valet att göra musik nu. Alltså, vanliga klischén, musik räddar ju mer än att det liksom förstör någonting. Mm. Jag tror inte det har påverkat kriminalitet på något så här... Något, alltså att det har gått upp eller något sådär. Nej men alltså... Det, ja, men, du vet, fast jag vet att när det var upplopp där, när det var sådana riktiga upplopp där i Gottsunda, jag vet inte vilket år det var, då hade vi den här Babylon brinner ute. Då kommer jag ihåg att de var skitlacka på den låten. Typ. De var lacka. Ja, för att de tyckte att vi har hetsat upp någonting. Men det är såhär, ja, då underskattar ni så här situationen. Det är inte en låt som får det att brinna. Ja men precis. Det är något annat. Har du stått på patrull när det gäller liksom... Nej, inte liksom, men jag tänkte på det här med hur de... Musiken blir färgad av kriminaliteten och tvärtom, jag tror, alltså det känns, alltså min upplevelse, jag vet inte hur det är nu, men min upplevelse är att det är mycket värre nu än när jag var yngre. Okay, och det, och samtidigt som jag kan känna ibland när jag hör de här yngre låten att det är typ lite grövre och allt det där typ, men samtidigt är det inte så konstigt för det är ju grövre där ute nu än vad det var förut. Och det, på något sätt, rappen kommer alltid återspegla det som faktiskt händer på något sätt.
den tanken liksom. Men det är så att musiken har blivit värre, det är på något sätt ett symptom på att det faktiskt verkligheten är mycket skevare nu än vad det var då. Mm. Så det är ett problem. Mm. Sen finns det ju, finns för forskning att det kan vara så här förlösande sån här katarsis-effekt av att höra vad heter det, musik som pratar om våld, kanske får det stoppa vara våldsamma. Så det finns ju en sån här teori eller sån forskning som visar på det, så jag vet inte. Jag har svårt, det känns som att nu hiphop kommer få gå igenom säkert ännu mer snart, men det har redan börjat det här påverkar ungdomarna på fel sätt och gängkriminalitet. Helt plötsligt hiphop har blivit en del av gängkriminalitet. Vilket också är väldigt... Det är jättekonstigt. Det är en konstig grej. Så det känns som att snart kommer det bli ännu värre. Men jag vet inte, det känns som att det är en hiphop-polis på väg och de har koll på texter och de kommer göra husrannsakan på grund av texter. De har redan börjat, de har alltid hållit på så. Skapa en kommission. Precis, som de har i USA. Det har de med. FBI har ju en speciell, liksom, bara för hiphop som sitter och lyssnar på låtar. Mm. Fett jobbigt idag med all skit att lyssna på. Alltså, fan, jobbigt jobb ändå. Mm. Lyssna på allt som släpps idag. Vad tror du då, Victor, om det? Om det med musiken? Ja, men det är precis som jag sa nyss. Alltså, det är... Alltså jag tror att om det inte fanns det här, då skulle inte musiken låta så här. Men det är inte tvärtom. Det är inte så här att folk blir mer kriminella för att lyssna på sån här musik. Men däremot att folk blir, att det här ökar, det kommer ju färgas av att texterna blir. Det, liksom, det, texterna återspeglar någonting folk lever och inte tvärtom på något sätt. Men det finns också en trend. Vi kan inte låtsas att alla de här rapparna är gangsters, för det är de inte. Nej. Det finns en trend i så här vad som gäller nu och alla vill hoppa på det tåget. För jag menar... Du vet, det finns en liten tjon i Örkel Ljunga som rappar om att han becknar det här och skjuter den där och gör det där. Och du vet, förlåt Örkel Ljunga, jag vet inte ens vart det är. Men du vet, som är någonstans här, som målar upp värsta bilden på grund av att tjonen tänker det är det här som gäller. Mm. Så det har blivit exakt som i USA på något sätt. Mm. Det är liksom, vi underhåller såna här folk som inte någonsin har sett något av det här på riktigt. Mm. Så det är underhållning. Vilket, Men nu ska jag ställa en Malou-fråga. Hon är inte min största fan för det, men jag ska ställa en riktig Bang Malou-fråga. Hur kommer det sig att det är hiphop-musiken som speglar den här verkligheten och inte R&B eller pop? Finns R&B som speglar den. Kanske inte så mycket pop, men hiphop är ju dagens pop. Alltså. Mm. Men sen hiphop är ju... Det har alltid varit liksom folkets musik på något sätt. Det kommer alltid vara närmare till vad som händer än annan musik. Mm. För att det är det handlar om. Man beskriver sin... Man är författare lika mycket som man är musiker. Mycket bra svara. Så det är väl det. Mm. Operation Rimfrost. Vad händer med dig när jag säger det? Absolut ingenting. Alltså, jag är inte så insatt, men det är den här... Det känns lite... Det är den här specialstyrkan, eller insatsen. Ja, vi var inne på en kommission. Det här är väl närmast det kan likna. Alltså, det kommer ju påverka musiken absolut också. Men Jarle Polaverius tillsammans med resten av sin poliskår har liksom bestämt sig i februari på att punktmarkera Uppsala. Aha, och det är några månader sedan. Vad har hänt sedan dess? En hel del. Ja, för mig personligen... Så har det drabbat mig eftersom jag kan inte åka till Gottsunda för bra pris på hash längre. För jag pallar inte åka dit liksom. Så det är lite jobbigt. Men annars har det inte påverkat så mycket. Jag förstår det. För att jag tror att hela den här grejen är bara spel. Det är bara, det fattade man från första början. Det handlar om politiker och hela den här hårdare tag mot kriminella. Till och med jag kan tänka mig att politikerna som fick igenom det här. De vet att det inte hjälper. Det här är bara så här att vinna röster och få popularitetstävling. Mm. För att i slutändan, det är inte, alltså, om man vet någonting om någonting, då vet man att det är ingen som egentligen har torskat. Nej. Lite grejer har försvunnit och det är vad det är, förstår du. Men, så här, och det vet polisen också. Det enda de skapar är en hårdare miljö för att vissa människor blir skuldsatta. De blir av med det här och det här. Och det vet de också. Det är så här, jag tror att Rimfrost, det som enda de har gjort liksom, både i Malmö och i Uppsala, alla städer de har gjort. Jag tror att de har skapat ett hårdare klimat. Mm, okay, och det är det enda som kommer hända. Och då får de räkna med det. För då kommer det vara folk som gör saker mot dem, liksom, som boxar dem när de försöker stoppa dem. Eller, du vet, de kommer känna av klimatet också som de hjälper till att skapa. Och märker du någon skillnad på Uppsala nu sen? Bara ett tag tillbaka eller är det samma? Alltså, jag är inte ute där. Alltså på samma sätt, det är ju mest hemma och springer och mest i studion. Jag är inte så studio längre. Så att, men det är ju ditt standardsvar, du är mest i studion. Men det är jättemycket poliser hemma. Där och de stoppar allt och alla. Och de är, även om inte jag är där så är jag många vänner som är där och de berättar hur det är där hela tiden. Mm.
Så det är vissa områden som har blivit mer drabbade än andra också. Gottsunda har blivit superdrabbat av rimfrost för de har drönare där dygnet runt och, och de stoppar, man har liksom vägspärrar nästan, förstår du? Okay. Tänk dig alla palestinier, som, det är mycket palestinier i Gottsunda, det måste, de de måste påminna dem om någonting, förstår du? PTSD. Ja, det är sådär, det är vägspärrar rakt av. Så, ja. Alltså, det påverkar ju de unga och de unga blir arga och när de blir arga så tar de sig ton. Höll jag på att säga, men... Alltså det blir ju värre. De försöker ju stoppa problemet fel ända. Ja, exakt. Man fattar ju. Det är klart att folk vill... Ja, ja, visst. Det är liksom... Ja. Det är så liksom... Jag tänker att om det är politiker, vem det nu är, som fattar de här besluten. Mm. Alltså om vi som... Jag vet inte, jag har ingen sån där utbildning. Du har, jag vet, nej, om vi kan räkna ut att det är fel. Hur kan du... Nej, men typ så här, jag vet inte, den utbildningen de har. Alltså de ja, som det är deras jobb att kunna fatta bra beslut. Och ändå kan de inte fatta bra beslut. Jag tror att de måste ju se det här. Liksom. Det är ingen raketforskning. Ändå så gör de på det här sättet. Och jag tror också att det på något sätt säger en hel del att de vill inte finnas för folket, folkets skull. De vill finnas för folket för att själva se bra ut. Och det är det som är farligt. Men varför tror du, varför finns det Uppsala? Varför just, jag vet inte faktiskt. Det är det. Nej, inte det. Ingenting som... Varför just, vilket var då? Varför just Uppsala? Varför liksom som har punktmarkera Uppsala? För Uppsala har haft så mycket skjutningar. Det har varit... Visserligen. Det, var ju det stod ju någonstans att de har tagit Malmös plats i farligaste. Men det är alltid bara rubriker. Det är inte farligt i Uppsala ändå. Så jag kan förstå folk som är så här... Jag kan förstå folk som bor i förort. De är lite stressade över att folk röker joint där överallt. Och de har pistolskott på kvällarna. Och det är liksom ett kaos. Så jag fattar att det också, det finns säkert folk i Gottsunda som känner sig, fan vad skönt att polisen är här. Men de ser liksom inte den stora bilden, för polisen kommer inte vara där hela tiden och polisen bryr sig inte egentligen. Liksom. Så fort, alltså de är, ja det är inte rätt, det är inte rätt sätt att lösa problemen. Utan de skapar ju bara en väldigt, som jag sa innan, en hårdare stämning och det här vi och dem, den blir mycket, mycket starkare. Och förutom att folk blir skuldsatta och det startar interna konflikter i området och liksom de rabbar ekonomin tillräckligt lite för att folk ska börja skjuta varandra, men inget annat. Inget annat. Det är det. Vad kan nöjesindustrin göra? Nöjesbranschen? Det är en svår fråga. Det är en tuff fråga, men... Vi får se nu, det är nya tider nu, alltså med allt som händer i världen och... Precis. Så det... får vi se vad för musik som kommer komma ut. Det kommer kännas fett dumt för folk att... Kan jag tänka själv och rappa om meningslösa saker? Ja, men precis. För nu är det något som händer. Nu är det, så här, nu är det dags att börja rappa real shit. För ni sa det själva, men flera av mina gäster som jag har haft hittills sa, när vi går in på så här med hiphop, vi är inne på svensk hiphop, så är det liksom att det är faktiskt, majoriteten är inte kriminella, eller kriminella är inte gangster. Nej. De som kör gangsterrappen. Tror ni att det är liksom... Vad kan man i nöjesbranschen göra för att inte främja den attityden? Kopplar ni vad jag menar lite grann? Inte främja gangsterattityden, eller vad menar du? Ja. Man kan bara, alltså... Försök inte hoppa på trender. Det tycker jag det är någonting som folk har slutat med i hiphop. Förr i tiden, då var det viktigaste att vara originell. Mm. Om du härmade, om du tog någons rad, du fick stryk. Om du härmade någons alltså stil, förstår du? Det är så här, det är över, du vet. Det går inte att bete sig så. Nu är det så här som att det är mer en regel att du ska härma den andra än att det är ingen skam i det längre. Exakt. Så jag tror att mer originalitet kommer bättre rim och bättre, liksom, då utvecklas konsten mer. Exakt. Det känns som det är mer fokus på streams idag än på talang. Lite grann så, tyvärr. Och det förstår jag för att det har blivit en utväg för oss. Vi kom upp i en tid när vi inte ens tänkte att musik kan ge pengar. Så vi gjorde det av rent hjärta, av att vilja vara del av någonting som vi tyckte var coolt. Liksom. Medan dagens, de vill också, de har den också självklart. De har också växt upp med hiphop precis som vi har. Men de tänker streams, de tänker shit, det finns en väg ut, det finns ett sätt att göra cash och vet, det är lätt att själv fastna i det. Jag ska inte ljuga, men ibland tänker jag, ska jag prova att göra en drill-låt? Du förstår vad jag menar, för det streamar. Du vet, även om jag tycker drill är skitfett, jag kommer säkert göra det, men det är fel sätt att tänka, att vilja göra det på grund av det. Så att jag tror att i och med att folk börjar tänka mer originality, då kommer budskapet också liksom lyftas fram mer. Vi har ju liksom över hela världen, tack vare händelsen i USA, Black Lives Matter härvan. Och så där, tror ni det kommer påverka musiken? Ja. Förhoppningsvis, hoppas jag. Det påverkar ju USA redan, tror jag. Det är, jag tror att det jag sa innan också, att hur ska du göra en låt om droger och bitches när världen ser ut som den gör. Jag tror att så fort USA-rapparna mer och mer gör sådana låtar, då kommer resten av världen följa efter, för USA får alla tycka att de är coola. Är världen så fucked up? Är världen så illa ute? Ja, det tror jag.
Alltså det känns ju inte alls som bara för ett litet tag som... Vad sa du? Det känns ju mycket värre nu än bara för ett litet tag sen. Du var inte ens länge sen. Jag kan känna både och. Även om världen är känns så här, som att den är i kaostillstånd, så finns det en hel ny... Så här, jag är förvånad över den här uppslutningen av alla som så här, hoppar på... som är så här, med, som börjar vakna på något sätt. Mm. Av den här nya generationen eller vad man ska säga. De här nya ungdomarna. Jag älskar att de är det. Och, ja. Så det är mycket, jag har fått äta upp mycket så här, att den här tiden fattar ingenting. Och du vet, det där har jag fått äta upp mycket för att de gör mer än vi gjorde. De chockar till. Förstår du vad jag menar? Jag tror att det kan också vara att internet gör så att allt går så snabbt. Det. Så att alla reaktioner blir så här, oavsett om de är bra eller dåliga, så blir det lite mer än vad det varit innan. Typ. Så är det verkligen. Men kan det också vara, nu kanske jag... höfta sådär, men det var en tanke som slog mig häromdagen. Kan det vara på grund av den här epidemin som vi har? Det också. Kan det vara så att det faktiskt... Folk är uttråkade när man får på. De bryr sig helt plötsligt. Ja, men exakt. Ett, folk är uttråkade. Två, så kan det faktiskt vara så att folk liksom vaknar till och bara, ej, lyssna. Saker och ting är inte självklara. Så kan det garanterat vara. Jag tror att det är inte, finns det inte någon sån här forskning på att det är någon historia där det har varit så innan. Ja, det har varit någon sorts... Kända konstnärer har ju skapat ett storverk när de har varit i vad heter det? Karantän. Konstnärer, musiker. Jag vet inte, det var någon dåre som gjorde värsta grejen. Jag vet inte om det var Salvador Dalí, han är en riktig dåre. Var en riktig dåre. Men det var någon som gjorde värsta grejen under en karantän och så. Vad, så här, musikaliskt, om vi går tillbaka till musiken. Vad är ditt drömverk, så att säga? Alltså just nu vet jag, om jag ska vara ärlig, jag har inte varit aktiv just, i alla fall lite rapmusik typ, på 1,5 år typ. Det har kommit lite låtar, men det är sånt jag gjorde innan liksom. Men jag har jobbat med musik på annat sätt. Jag har gjort soundtrack till en lång film som förhoppningsvis kommer på bio nu i höst. Berätta, eller kan du berätta? En komedifilm, svensk komedifilm som heter Snälla kriminella. Om coronan är över så kommer den på bio i höst, förhoppningsvis. Så det är kul. Och jag vill göra mer sånt. Jag prövar nu, det känns som jag fastnat lite i det där. Det känns som jag har gjort mig så mycket rap nu. Och jag är 33 år och det är... Jag älskar rap, men det känns som jag vill pröva andra saker också. Liksom. Var är du någonstans i livet nu? På ett ställe jag inte varit förut. Jag mår bra, jag mår dåligt. Vill du berätta lite? Okej, ja, men... Nej, men det är så. Alltså, jag vill pröva nya saker. Gärna sånt som jag inte gjort. Alltså, jag vill upptäcka vem jag är. För jag har gjort så mycket musik, känns det som. Så att jag tappar bort mig. Så till slut har jag bara blivit den där producenten. Alltså som gjort musik. Ta bort vem jag är som person liksom. Det jag håller på att utforska nu, lär känna mig själv. Så det är schysst. Har det varit en sorg i det? Va? Har det varit en sorg i det? Massa olika saker. Men med, alltså det här, inte just själva musiken. Det var mest glädje, för det är liksom lättnad kan man säga. Lite sorg kanske. Men sen också komma i kontakt med andra sorger liksom. Alltså vet, bara leva liksom. Det är nice. Det ska inte bara vara, det vore skittråkigt om livet var så här. Det ska ju vara så här. Såklart. Det är det som är. Och Aki, du kör ju på fortfarande. Jag håller också på lite med andra grejer. Precis som han säger. Och som man vill utvecklas som människa och som konstnär och som whatever. Det känns som att film är ju någonting som... Film är något som jag också håller. Jag håller på med teater just nu. Ja. Nu har du på med teater ett tag nu. Ja, jag har varit lite inblandad i lite olika projekt. Vi har en gemensam vän, en barndomsvän till mig, Affe. Som har jobbat med teatern länge i Uppsala. Och varenda gång han har något projekt så har jag varit inblandad på något hörn. Det här är sen jag var typ 16 år. Teater är så jag har alltid varit inblandad. Ja, men nice. Nu gör vi vår egna. Och jag kan inte säga så mycket mer om det än, men det är ett ganska fett projekt. Och Skriver du mycket? Skriver du? Jag ska hålla på att skriva manus nu, det är det vi håller på med. Vast? Och sen skriver jag ju musik också. Det är bara att jag kanske inte... Jag, precis som han känner, jag känner att jag vill... Man vill hitta något annat, du vet. Han är 33, jag är 39, du vet. Det är snart... Jag vill inte vara så här... Fan, ni är purunga. Ja, det är det. Men jag känner att jag vill ha någonting som jag kan bli gammal i. Som fortfarande är. Som fortfarande gör att jag kan hålla på med konst och liksom uttrycka mig. Rap är kanske inte riktigt den. Jag vill inte vara den här 55-åriga gubben som rappar. Jag pallar inte riktigt det. men jag kommer säkert alltid göra musik ändå. För jag älskar hiphop och jag älskar att skriva. Liksom. Och jag har en så här, lite så här, kanske schablonsartad höll jag på att säga, en klischéartad fråga är, hur kan vi hjälpa de unga musikerna?
Hur kan vi, vad kan vi göra för dem för att det inte ska gå astray? För att det inte liksom ska gå illa? Jag tror man kan ge dem alla råd man kan ge dem. Liksom, vad det nu än handlar om. Mm. Ibland känns det som att de kan säkert businessen bättre än mig. För den businessen kan inte, den är klar. Sen i det kreativa, jag tror inte heller man ska peta för mycket i vad ungdomarna har för våg. Alla liksom gör sin grej. Och det känns som att vi ibland har så här, liksom trycker ner deras våg lite, men säger att de inte är så kreativa. Samtidigt är de fett kreativa, för det här är folk som inte ens kan sjunga, men de hittar värsta melodierna. Ja, det är kreativt. Och de hittar, alltså, de hittar en de säger vad du säger, du vet, någon sa till dem du kan inte sjunga, säger fuck you, jag kan visst sjunga. De gör värsta låten, du vet. Så det är fortfarande hiphop och det är deras egna lilla våg, så att de får rida ut den och kolla vart den tar dem liksom. Fortsätter på ditt svar där. Tycker du att hiphopmusiken är bra idag? Alltså vad jag tycker den är annorlunda, men det är nog inte meningen att jag ska fatta den helt, för jag är ju också äldre. Ja. Och, men samtidigt, när jag var 15, de som var så här 30 år, de var fan rap, det är så här, de pratar, de sjunger inte. Så alltså, det är inte meningen att jag ska fatta det. Och sen så om 40 år, då ingen som kommer, de kommer inte fatta det. Alltså det är så, det har alltid varit så i alla tider. Så. När hårdrocksgitarrerna kom, då var det folk som gnällde över att det inte var opera. Alltså det kommer alltid vara så här. Så som folk tyckte om MC Hammer. Det enda jag kan känna är att hiphop är dålig på att ta hand om sina legender som kanske rock är och pop är. Och, för att det finns ju folk som har liksom varit med och byggt den här kulturen som jobbar skitjobb idag. Alltså, och då, nu försöker jag säkra jobb till mig själv i framtiden. Ja. Men jag menar så här, folk som från USA alltså, som har varit med och skapat, för det är en ung kultur. Den är fortfarande rapparna som startar det här, vissa av dem turnerar fortfarande. Men det finns inte, det är dåligt, man visar inte, vår generation känner att gjorde det mer. Det här att vi uppskattade våra äldre, även om inte jag lyssnar på Rakim varje dag så inser jag att han är en av de bästa som kan rappa, förstår du vad jag menar? Så den där respekten för kulturen är lite borta, men jag tror att den kommer komma tillbaka. Det är så här, ibland kan jag känna att kanske vi som är äldre som inte har varit där i ungarnas ansikte och lärt dem som våra äldre var, för de lärde oss om hiphop på ett annat sätt, så det är kanske inte ens deras fel, utan det kan vi kan täcka på oss liksom. Så ja, jag vet inte. Men jag tror att bara låta ungarna göra sin grej och låta hiphop leva sitt liv. Och vi ska låta de unga vara i fred. Låt det komma dit det kommer. Ja, men precis. Uppsala. Tillbaka till Uppsala och liksom knyta ihop den här säcken när det gäller just Uppsala. Finns det hopp inom den svenska eller i musiken i Uppsala? Vad har vi som kommer därifrån? Alltså det som kommer komma eller det som finns nu eller det som har varit. Både och. För jag har inte så stor koll som jag borde ha kanske. Alltså, jag inte, förut gick jag in och kollade nya släpp, men det har inte gjort på så länge nu, så det känns dumt om jag ens uttalar mig. Men jag vet att det är mycket många talanger. Jag jobbar på fritidsgården Gottsunda bland och det är många duktiga där. Alltså, jämfört när jag var ung på fritidsgården, de var kanske max en om ens det som kunde rappa lite grann. Nu kommer de in och de låter typ som de flesta som finns på Spotify liksom. Så här, de är skitduktiga. Det är jättemånga nu. Och Uppsala har alltid varit en musikstad. Från att vi hade våra, som vi såg upp till, som gjorde moves, du vet, när vi var yngre. Som jag sa, Donny Dredd innan, Moa Villa i Frid och Bleeds, kan vi inte glömma. Bleeds var någon för mig när jag är några år yngre än honom. Så när han liksom i tonåren åkte från Gottsunda till Stockholm och rappade och gjorde grejer, då var det så, wow, fan vad fett. Och det finns flera sådana rappare som vi har sett upp till. Och sen finns det några som har kommit lite efter Labyrint och efter oss och sett upp till oss. Och sen finns det den här nya generationen som han pratar om. Och det är sjukt, de är jättemånga. Som du sa, jag känner mest i Gottsunda för det där jag är och med i Uppsala. Men där är det liksom alla rappar nu. Och det är fett fint, alltså. Det är fett att se. Alltså. Men är Uppsala så starkt musikaliskt influerat? Är det på grund av att det är en studentstad eller vad fan? Jag vet inte, det är en studentstad. Jag tror att det jag sa innan också, det här med att det har varit väldigt drabbat av droger. Jag tror att det har med saker, alltså misär, det har funnits en sorts, det har funnits en sorts vi måste härifrån känsla som har gjort så att folk har känt att musik är en flykt. Så att det, och sen vet jag inte hur det har sett ut rent så här politiskt. Kanske de har satsat mycket på musik i Uppsala, jag vet inte. För jag kommer ihåg när jag var liten att man kunde ändå gå gitarrkurser rätt billigt i Gottsunda och så här. Och det fanns lite så här, du vet, det fanns en strävan att göra det till liksom låta folk ha musik som intresse. Jag tror också att vi måste ge oss själva en klapp på axeln för att typ om jag kollar typ på ungdomar liksom typ. Jag tror att när ni lyckades med Labyrint framförallt, men många bara shit kan de, kan vi det. Och så valde många att försöka gå samma fotspår och några lyckades. Precis. Och sen kom Raua. Och då var det ännu fler som kom. Jag har varit hos polare, deras lilla syster eller lillebrorsa har kommit. Jag vill också sjunga som Raua eller som Jacko. Alltså typ man,
man inspirerar varandra. Så liksom, är det verkligen. Och vi har haft mycket inspiration i Uppsala. Ja. Så den inspirationen vi har fått har vi skickat vidare. Och nu kommer en ny generation. De här, det finns ju massa rappare nu. Biggs, en av dem. Hela deras team där, Gear Records, de krigar på. Mm. Och det är, alltså nivån är hög. Alltså Biggs som är en av de rapparna, om du kollar vår betongvideo, han sitter stående bredvid oss när han var typ 12 år. Förstår du? Det finns ett klipp när vi står där, när alla är där och Affa hade tagit med honom. Han stod där, liten grabb sådär. Så jag vet att vi inte, ja men precis. Jag vet att vi inte gillar om name drop och sådär, men om ni får liksom, vilka är era favoriter idag? Du har inte så mycket koll säger du. Nej. Men du lyssnar väl på musik någonting? Ja, men jag har inte koll på de här nya faktiskt. Ja, jag lyssnar mest på gamla grejer för mina favoriter. Senaste låten du lyssnar på? Ja, fan vad det var ju den här Frank Sinatra, That's Life, alltså, That's faktiskt. Life. Ja, jag vill lyssna på den varje morgon under mina morgonrutinslåt. Det är en fet. Jag bara har kaffe och mediterar. Ja. Fet låt att börja dagen. Ja, ja. Sol och skiner. Den är lite så här. Ja, det är ja, men precis. Den var ju med i den här filmen Joker också, va? Ja, jag älskar den filmen. Jag såg den 8 gånger på bio. 8 gånger? På bio, ja. Så bra. Missbruksmentalitet. Jo, jag var helt stressad. Jag ska säga alla som inte har sett. Jag gick med medberoende. Ja, jag kan bara den där repliken i den där filmen. Alltså, wow, vad fett den var. Det var bra. Ja, det var bra. Och gränslöst. Vad varmt det här inne, eller? Ja, så är det. Men vi ska... Du då? Samma fråga. Vad jag lyssnar på? Fan, jag... Alltså i Sverige, jag byter så här favorit MCs hela tiden. Men av de här nya som kommer, jag kan inte säga något annat än att Yasin är den som är mest intressant. Rent rapmässigt. Och han har varit det länge. Mm. Sen han var en liten grabb, han har alltid liksom lagt lite extra tanke på basen. Mm. Så han, jag gillar Z, jag tycker Z också är bra. Hela deras klick och Dre Lo också. Liksom. Så det finns många. Sen när det gäller för mig så här... MC som jag verkligen ser upp till, som när jag hör honom vill jag själv skriva bättre, det är Fille alltså. Fille, Lilla Alfaji, vilken skepnad han länge kommer i. Shuno, han är hiphop hela han och hur enkelt han får det att låta och hur enkelt han rappar. Så ja, jag ändrar mig ganska ofta, men han är alltid med på min topp för att jag tycker han är en jävligt, jävligt grym MC. Är du själv med på din topp? Man kan inte sätta sig själv på sin egen topp. Det är som att lägga goat emoji på sig själv. Om jag hade rappat som du, jag hade lagt mig själv på min topp. Folk lägger goat på sig själv, du vet. Man bara, bror, det är snarare up to you. Men it's up to me to say att ni är legendarer och att glad att ni kom. Att vi fick ha det här lilla tugget. Kul att vara här. Skön konstellation. Uppsala. Skapare. Fortsätt skapa. Victor har varit inblandad i Labyrinth också. Han har varit med och mixat skivorna och så har vi alltid haft en... Vi har spelat in låtar i hans studio och du vet, det har alltid varit team. Nice. Tack för att ni kom, mina herrar. Tack för att ni kom, bror. Hoppas inte corona, bror. Tack.